Oh my god, en fisk. Tjena och välkomna till ett nytt avsnitt av Nova Islands. Kommer det bli det sista? Jag har ingen aning. Jag tvivlar på det, men det finns chans. För att vi ska ta och levela upp de sista två öarna. Vi är i max level just nu. Vi har skaffat droner och vi har inte så jävla mycket kvar saker att enchanta och skit. Eller uppgradera, menar. Och här har vi våran reinforced jäkla super metal. Som är en av de sista grejerna också som behövs. Okej, så nu ska vi se här drönaren. Kom igen, hämta den här nu. Den där snubben har typ för mycket att göra. Han är för långsam. Så jag menar, jag hade kunnat göra det, men jag ville se att han gör det. Alltså, han är för upptagen, jag tänker. Nu! Han la det där. Den plockade. Och bara... Här kommer den. Let's go! Den var inte så jävla snabb. Jag trodde att den skulle typ vara lika snabb som den andra. Så nu levererar han det där. Boom. Då kommer den plocka det direkt och producera mer. Let's go. Okej. Så då fungerar det, då vet vi det. Nu ska vi ta och unlocka en ny ö. Så nu drar vi hit. Unlocka den här jäveln. Boom! What? Vad är det där för jävla skit? Och den kan vi unlocka alldeles strax. Så vi drar och kollar vad det här uppe är. Det är den här vi ska vara på och sen längre bort, I guess. Här. Bara tempel. Jättelite tempel också. Det där känns som en bossjävel alltså. Okej, så det finns ett hål att hoppa ner i. Eller så kan man ge gifts. Och det är väl de här då, I guess. Men jag vill döda. Alltså jag vill döda. Det där är ju inget tal på sak. Alltså vi bara hämtar en massa med medpacks. Och sen drar vi. De bara producerar inget mer eller vadå? Okej, vi kan tydligen inte ha mer health packs än så här. Så vi får väl bara köra med detta healthpacket, I guess. Let's go! Det är det bästa vi kan göra. Då kör vi. Jag tänker vänta på den här jävla skiten. Yes, för fan. Oh my god, det är en fisk. Det är en fisk, jävel! Det är en fisk. I en fys. Vad gör han? Han healar sig själv, what? Så där får han inte göra. Oh, wait, jag tror jag kan fixa detta. Kan jag väl hugga ner alla de här, eller? Oh, det där är inte bra. Aj, aj. Eller det där verkar inte skada någonting typ. Det är lugnt. Jag kan ta lite skada för den här. Oh my god, vad mycket skada det tog. Okej, jag kan inte ta mycket skada för det här. Aj, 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 aj. Nej, vad fan är det? Oh my god. Okej. Jag tror det faktiskt är bättre att skjuta bort de här. Det här laget. Vi får bara ta de här ifall vi har riktigt mycket tid. Vad jag vill säga. Det växer ju för fan träd. Då är det ingen idé att hugga träden. Och nu börjar jag dö av den andra grejen också. Aj, aj, aj. Okej, jag tror det kommer vara svårt att döda den här faktiskt. Jag trodde att jag var bättre equipped än det här. Jag kände mig overpower. Jag har kommit typ hälften vägen. Jag har inte kommit alls hälften vägen nu. Okej, jag tror vi kommer dö. Jag tror vi kommer dö. Kan jag ha full liv igen? Det här är ingen idé. Det är lika bra att låta mig go nu alltså. Hej då. Jag kommer dö. Jag dog. Sorgligt. Jag förlorar hela mitt inventory, eller? Tur att jag inte hade någonting bra med mig in där. Vi behöver bättre vapen helt enkelt. Men vi har skaffat såna här, vilket betyder att vi kan unlocka nästa ö. 7 stycken! Holy shit.
går fan snabbt, då kan vi ta den här med. Tack så mycket. Och sen kan vi ta och unlocka en ny ö. Jag ska se den nu. Wow, det är en till sån nu. Okej, okay, och vi vill också unlocka någonting här. Men då behöver vi ett sånt chip också, eller behemothium. Hej, vad är det här för? Behemothium! Let's go! Vi kan hugga det istället för att behöva döda monster. Det här är snällt. Men vad ska du göra nu? Sluta upp med det. Sluta upp med det där du. Aj, aj. Gör ju för fan ont. Kan ni bara sluta eller? Så. Jävla skit. Får inte gräva i fred. Ah, behemothium. Okej, okay, då ska vi se. Vi vill ha en sån här. Så stil och sån där skit. Vi vill definitivt så här, utplåna allt djur på den här planeten. Eller inte på det sättet. Men ni förstår. Jag gillar att allt byggmaterial, jag har inte byggt någonting sen första början. Och det har fortfarande hållit till allt det jag gjort. Då ska vi se, nu ska vi bygga en sån där jäveln. Boom. Vad behöver vi den här? Behemothium. Kunde man gissa det? Nej, det kunde man definitivt inte gjort. Klart så fan man kunde gissa det. Då jävlar, ska vi ta Unleash the Beast. Let's go. Vad finns på den här ön? Finns det en ny person? Ja, jag tänkte inte ens att de var i den här färgen. Eller, vad finns på den här ön? Absolut ingenting. Absolut ingenting. Förutom behemothium. Då sätter vi upp i bas. Vi behöver en oxygen link. En sån här jävla skit. Och en sån där skit. Och en liten sån där skit. Nu jävlar. Nu är det bara att bygga upp en hel jävla bas till. Jag känner att jag börjar bli lite så här fluent på basbygge nu liksom. Det är bara pang, boom. Släng in den här, släng in den här, släng in en bot, släng in den där, släng in en bot till. Släng in den där, gör så att den... Oh, blommor. Oh, det finns blommor på den här. Okej. Okay. Släng den där till bot-grejen, släng den där till den. Och sen kan vi behöva kanske en liten... sån här jävel och bara boom, pang, den här vill ha behemothium och targetet är den där, I guess. Ja, okej, okay. Så targetet är här i den deposit arean. Sådär, och nu borde det vara lugnt. Helt fine. Åh nej, jag råkar plocka upp hur mycket skit som helst. Och sen när vi har 20 av den, då kan vi ta och levela upp ytterligare grejer. Vad var det vi behövde 20 till? Det var den här va? Eller? Alltså, vi behöver 20 till den här. Så vi har redan råd med den ifall vi har en sån sensor. Jag vet inte hur en sån sensor är gjord. Jag antar att det är den där mechanics-grejen, typ en sån här. Vi kan säkert få en sån här att inte göra kretskort på det här. Exakt, vi kan göra att den gör en sensor istället. Alltså den behöver kunna göra en sån för att göra en sensor. Och vi måste kunna göra en sån jäkla lampa eller vad det är för att kunna göra. Så om vi tar en sån här. Kan inte göra en lampa på den, kan vi göra en lampa på den här? Ja det kan vi. Okej, okay, en lens kan den här göra, nice. Sen skickar vi över allting med en transporter arm. Vi bara plockar det manuellt. Fan, det är inte så jävla noga. Så vi gör... Är det någonting den inte har? Den har inte glas, okej. Okay. Ja just det, för att den gör bara massa flaskor och sånt med glas. Vi har bara en person som faktiskt hämtar sand här. Så vi tar och hämtar den till Collectorbot och slänger dit den till sanden. Och så slänger vi in han här, den här. Let's go, let's go, let's go. Sten, let's go. Så! Huge colony, have 40 bots working at the same time. Här uppe. Den lämnar precis 50 styck! Oh my god! Okej, okay. Vi har oändligt med det här. Då ska vi se. Då levelar vi upp den. Research! Då har vi gjort behemothium power. Plant user behemothium batteries to power the island. Nice. New recipe. Vi kan göra behemothium batteries. Och vi kan göra behemothium... Ja, det där var cell och här är batteries. Så det... Vi kan göra ett power plant helt enkelt, men vi kommer inte behöva det förmodligen. Om vi inte behöver när vi ska göra en hypercomputer, då kanske vi måste faktiskt ta och skapa en sån grej. Transports resources back to Earth.
What the hell? Ja, det var det som var slutmålet, va? Att man ska transportera allting hem igen. Jag hoppas på ett jättemagnifikt slut nu på det här spelet, för att annars kommer jag vara ledsen. Let's go. Wait. Okej, den går upp. Jag hade velat ha en oxygen link på alla bossöar. Då kanske man kan fightas mot bossen och faktiskt överleva. Vi kan inte lägga en sån här ens. Ja, det sista vi sitter och väntar på är ju egentligen bara den här. Det är glaset, ja. Och den producerar just nu. Den har till och med... Ja, just det, för att vi måste hämta det manuellt. Okej. Okay. Då slänger vi in detta i den här. Boom. Och den producerar. Let's go. Okej, okay, så jag vill inte hämta det där manuellt. Den här har till och med power för att ta bort den sån här. Så vi dismantlar en sån. Kan vi få plats med en depositarm? Ja. Yep. Den här ska deposita glas. Men efter det så är det för fan bara... Alltså nu är det bara the waiting game liksom. Så fort vi har en sån jävel, då kan vi levela upp den här jäveln. Där! Let's go! Nu producerar den. Där har vi den. Let's go! Nu jävlar. Näst sista grejen i hela spelet. En supercomputer research. A superfast computer part used for calculations and to control other machines using sensors. Den gjorde den där också. Okej. Okay. Så nu är det den sista grejen. Nu ska vi ju en supercomputer. Så vi har fler assemblers. En till här. Den här ska producera supercomputer. Men vi behöver också den där flaskan, ja. Vad är det som gör flaskan? Det är den här, va? Exakt, den gör flaskan. Hur mycket kostar det den powerplantet? En supercomputer! Alltså. Okej, så det är meningen att vi ska göra den sen, jag tänker. Det är inte meningen att vi ska göra den nu. Vi har ju en biofuel generator shit. Hur får vi hit mer ström? Lättast hade det bara varit att göra fler solpaneler. Och det är det jag vill göra. Men vi har inga... Vi har inga glas. Vi måste stoppa produktionen för den här en stund. Ja, vi får stoppa produktionen för den här en stund. Och bygga mer solpaneler på den här ön istället. Jag kan tänka mig att den sista datorn, den sista grejen liksom, den kommer behöva mycket ström. Men vid det laget så kommer vi kunna göra behemothium strömmen också. Så vid det laget kommer det ändå vara bra. Sådär, då borde den här vara lugn. Nu behöver vi de här blåa blommorna hit. Jag tror vi har en blå blomma. Yes! Härligt att vi sparar på all jävla skit som är. Jag tror att vi behöver extremt mycket av det här. Så vi kan bara slänga in allt sånt här. Så kommer den bara producera ett bra tag, tror jag. Vi är redan inne på att producera den där. Vi är inte inne på att producera den här än. Så, men det enda vi behöver är en sån grej. Eller wait, vi behöver sånt här också. Men det har vi med inne. Så! Nu borde den vara klar att börja producera. Eller? Den behöver två sensorer. Två sensorer. Så andra sensorn håller på just nu. Så snart kommer vi kunna ha en supercomputer. Nu är den här snart klar. Okej. Okay. Let's go. Där. Och nu har vi påbörjat produktion av våran supercomputer här nu. Och efter vi har en sån, då jävlar kommer vi kunna uppgradera den absolut sista grejen i hela spelet. Och då kommer vi få en Nova Gateway som vi kommer behöva säkert en hypercomputer på. Och det kommer nog ta tid. Oh wait, vi behöver 5 stycken såna här. Ja just det, för att den här unlockar bara. Jag tänkte att den här unlockas av en sån, men det är sant. Vi behöver flera såna. Vi behöver 5 stycken. Men det betyder att med en sån här hypercomputer så kommer vi kunna bygga vårt nya nät helt enkelt. Vi kommer kunna bygga kärnkraftverk. Och vid det laget kommer vi ha förmodligen till och med mycket ström för att producera de här snabbare och mer effektivt. Men i alla fall, vi tar och avslutar här. Så tack så mycket för att ni kollat. Glöm inte att tumma upp, prenumerera och allting sån här om ni vill se mer. Och så kan ni bli members på kanalen om ni vill se råmaterialet. Så hörs vi nästa gång. Ha det så bra och hej då!